Hej och välkomna till Construction Simulator. Hej, vi ska bygga någonting. 2015. Idag, kära vänner, så ska vi bygga jobs, ska vi bygga kontrakt. Vi ska bygga ett modernt hus. Vi ska få 37 800 kronor. Trevlands. Och det är två stycken komplex i hammare. Och ja! Accept kontrakt. Vi, ja, vi ska hämta cement och massa skit i det här. Men jag tror inte vi får platta ut. Ja, det laggar lite i början. Ja, kände det. Tre steg i början. Large bricks ska vi hämta. Ja, fyra. Clay. Och sen två concrete bags. Mm. Material trader and you. Och task tre är asfalt. Material trader. Ja. Allting därifrån. Och var task fyra kommer inte upp där. Ja, var, det verkar som... Vart var det första ifrån? Tänkte du på det? Jo, material trader. Vad är det? Mm, det går att klicka där uppe. Då tar vi kranbilen då. Ja, ja, det är så enkelt. Där var den. Ja, precis. För vi har väl en forklift där borta. Ja, det ska stå på alla de här ställena. Ja. Drar det! Material trader var inte där jag var nyss och lämnade trucken. Jag tror det. Ja, precis. Det är där nere och sen till höger här. Ja. Precis, jag sprang ju precis därifrån. Mm. Parkerade jättebra här. Åh! Oh, jäklar, flög lite där. Det är trevligt. Va? Nej. Large bricks, hur mycket? Det är inte här va? Jo. Min waypoint fortsätter. Det är här. Okej. Okay. Waypointen går väl dit vi ska bygga antar jag. Ska se om det står construction site. Ja, det gjorde det. Ja, precis. Det är samma ställe vid hotellet. Hur många bricks? Fyra tror jag. Ja, ja, okej, okay, det blir vitt när jag... Nej, jag var klar med det. Är, så, ja. Och så sen concrete bags. Och sen en sån asfalt. Sådär, nu ska vi ha allting framme här då. Så, okej, du kör den gamla vanliga. Ja. Så tar jag testa kranen igen. Vet man vad man håller på med. Ja. Det är inte, jag trodde det skulle vara mer byggarbete i det här spelet. Nu är det ju mest bara att vi fraktar grejer fram och tillbaka. Ja. Jag är ju intresserad av att se vad man kan göra med den här kranen. Den här jättekranen. Ja, ja. För den bör man ju köra själv, gissar jag på. Zlatan-kranen. Ja, precis. Den här jättestora byggkranen. Ja. Och vad man ska göra med den i så fall. Ja, precis. Den jättestora som man har när man bygger storstäder. Ja. Så vi kanske får typ lyfta upp saker uppe på jättehöga hus och sånt. Ja, jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte att det är mer spel än det här faktiskt. Tror du inte det? Nej. Men vi får se. Jo, vi ska blanda concrete och sånt sen i och för sig. Ja, det finns ju en sån lastbil med. Ja. Som vi inte kommit så långt än. Nej. Fäller du ner lämmarna? Flupp. Jarr. Ut med armen, ut med armen. Mycket saker då vi slår. Ut med armen. Åh, nåja. Får det plats det här? ja, det får plats. Eller så kanske vi måste ha den andra också. Jag hoppas det får plats om vi ställer det snyggt. Ja. Oh. Ja, det går ju inte att ställa snyggt. Nej, fast det där vart rätt snyggt tror jag. Nu måste jag dra upp. Skulle ha varit högre lämmar för då bara kunna släppa ner grejerna. Det har varit lite smidigare. Ja. Fast fusk. Jag får inte in den mer än så här, sa flickan. Så jag får ställa den lite bredvid. Ja, du kan ju börja längst bak annars. Ja, det kan jag göra. Ja, det gick inte att få den ända in. Nej. Aha. Vad jobbigt. Jag vet. Särskilt när man vill det liksom. Ja, precis. Nej, där var det stopp. Oh. Ja, det är jag. Där, ja. Oh. Fan, vilket pro jag är. Det må jag säga. Nu kommer jag slå i den här konkreten här tror jag när jag ska hämta. Alltså det är så jävla äcklig arm där. Nej! Ja! Du slår i asfalten tänkte du? Nej, konkreten som jag bad nu. Var inte det asfalt? Asfaltsmatta, det där är väl betong du har nu? Jaha, okej. Okay. Jaja. Jag är ganska säker på. Ja, det är säkert så. Kan jag åka runt här? Ja. Det gick. Jag trodde jag skulle no-klippa i den där. Men det gjorde jag inte. Det är no-klipp på konstiga saker. Som den där släpkärran till exempel. Nej. Tappar du? Det går bra. Du kollade ju workshopen här nyss. Jaha.
Just vad det, finns det för moddar? Det var lite nya uppdrag. Det finns tydligen en så här mission editor där folk gör egna grejer. Ja, ah, så kan man ta så här som andra har gjort. Ja, ah, precis. Tanken är. Okay. När vi har slut på huvuduppdrag då. Nu ska vi se när det sitter i den där. Ja, men det här blir nog bra. Vi flärpar upp. Jag tror inte att vi eller? Jag får inte ner den där flärpen. Kan det vara den gröna som sitter i kanske? Den står jätte... Ja. Den sitter jättekonstigt. Nu då? Nej, då dina gafflar som sitter i det. Nu så då? Ja. Går det? Ja, nu är de nere. Ja, de åkte ner igen av sig självt. Nej. Trucken tryckte upp den sista. Jaha, för mig var den nere hela tiden. Okej. Okay. Det är lite konstigt det här. Ja, det är det. Skumt. Skumt fysik. Jag tror vi får in allting på det här. Ja, kärran var lite, eller flaken var lite större än vad jag trodde. Men jag tror inte att jag kan... Ja, det blir på fisen att få tag i den där, tror jag. Ja. Oh! Ja, för sen är armen slut, eller? Jo, det kanske går. Maxar du armen nu? Snart. Jo, det gick! Haha! Den är rätt bra räckvidd på den där. Ja, verkligen! Jag kan inte tänka mig att vi behöver den andra kranen. Nej, men vad är det här nu då? Det gick. Ja, du fick ut den. Ja, den låg ner och sen låg den inte ner längre. Nej, okej. Okay. Det är så här. Jag vill se konstigt. Lite här hur du lastar på den här spassiga konkreten här. Är det bricks till och med? Spassa den här? Ja. Okej. Okay. Då kommer den säkert ramla iväg när jag parkerar den. Alltså. Ja, för mig spassar det inte någonting. Ja, vi får se. Oh. Ah, där for andra iväg istället. Ja, där ramlade den ner. Ja. Och snart åker dina grejer ner för de hasar runt här, ser jag. Men hansar runt! Åh, jävlar. Nej, den där får inte du tag på, va? Den är för nära. Jo, kanske. Enter flatbed, reset. Åh. Oh. Där. Nej, lastbilen står i vägen. Jag kan inte resetta den där. Vad fan! Du flög upp på lastbilen och... Nu får jag ta igen. Jäklar vad den volta. Ja. Volta ren. Sen har vi, ja, den där sista i ställningen. Ja, du fick tag på den där, okej. Yes, I got it. Men då så, då tar jag den här då. Sen borde det inte ha någonting mer att hämta. Nej. Då ställer jag... Länge sedan vi grävde. Ja, jag vill ju ha mer sånt. Man gräver och håller på att alltså, lägga asfalt eller platta ut eller vad som helst. Ja, inte bara hämta den. Ja, för nu precis. Har vi bara hämtat. Fast, ja, hur många sådana här hammare fanns det i svårighetsnivå? Var det fem? Ja, fem. Så det här är två av fem där vi hörde på med nu. Ja. Det är för att det är så mycket grejer antar jag i. Det är så mycket att lasta kanske. För fem? Det är ju... Undrar om det är mer att lasta då? Så att det är det som gör att det blir svårare eller om det faktiskt är någonting svårt att göra. Ja, jag vet inte. Jag hoppas att det finns mer i spelet. Ja, det hoppas jag med. Än bara det här. För det är ju construction. Det är inte man ska frakta liksom. Pick-up game. Ja. Precis. Kan ni gärna köra något såhär... Hull upp! Japanskt... Snuskspel. Attach! Nej, jag får inte. Det händer ingenting när jag attachar. Okej. Okay. Tror du den här gröna som är utanför? Alltså, parts of the cargo is not currently loaded. Asphalt. Ah, ja men det... Okej, okay, där. Oh, jäklar. Ska jag fläpa ur? Nej! Jag drar ner kranen igen. Ja, precis. Jag tror inte du ska fälla ner lämmarna. Nej. Kan inte du hämta den andra istället? Den andra lastbilen? Ja. Ja. Flatbed truck. Där hade vi den. Ja. Det går ju snabbt att lasta ur det. Ja. Så då vet vi att sex pallar det går, men då måste de stå snyggt. Mm. Snyggt. För det var sex stycken va? Ja! Ja. Sju! Är det sju? Jaha. Här kommer jag! Ja. Här får du! Här går du undan. Förloink. Nej, nu va? Så. Ja. Hund!
Han. Joink. Ja, ni gick det. Japp, skitbra. Joink. Så då åker vi bort dit då. Ja, det gör vi. Ska vi tar en paus så ses vi efter pausen. Mm. Ja. Tillbaka. Hej. Du har fastnat lite. Ja, skulle du flytta asfaltspallen här och sen for jag upp på ditt flak och nu kommer jag ingenstans. Och den här åkte rakt igenom din lastbil. Kranen där. Okej. Wow! Men om du... var det small? Ja, det smäller som fan. Vad är det som låter? Jag tror det är kranen mot bilen. Aha, okej. Okay. Om du bara trycker reset på den här så... Hur? Backspace. Vart hamnar du då? Vart fast? Jag är ute på vägen. Ja, hej! Hej! Hej på dig! Så. just det. Kunde du kolla ifall du kunde dra på det andra också? Ja, just det! Ifall det funkar. Jobs. Borde ju gå. Contracts. Container transport. Ja, jag kan acceptera det här. Då ska du hämta en building waste container from the sawmill. Mm. Hur får man hem den här bilen? No free foreman is available to take on contract. Bilen? Ja. Vilken? Den som jag sitter i. Hur du får den? Hur jag får hem den. Du kan trycka på... Var det TP hem bara? Location selector, ja precis. Och sen village. You want to reset your recall, ja. Man behövde en foreman för att kunna... Ah. En ledig foreman. Men jag tänkte om vi kunde kanske hyra in den. Ja, för jag är ju bara anställd. Crew, hire worker. Nej, ja. Men kan inte jag vara formen? Level 8, då kan man... Ja, kanske. Nej, det är nog jag där, hejp. På level 8, då kan man ta en till formen. Okej, okay, jag är på 3. Ja. Good apprentice. Vart ser man... Profile. Och sen står det en siffra jämte en ansikte. På profile! Ja, 5 är jag på. Mm. Men snart då? Ja, men då kan du hyra en till worker. Jag har sprungit 45 kilometer och kört 45 kilometer. Okej. Okay. Står det där? Ja, det är på profile. Då måste jag titta. Ja, där jag har sprungit 30 kilometer och kört 80. Okej. Okay. Mission complete, 1. Springa 30 kilometer. Ja. Gjort ett mission har jag klarat. Men jag har gjort mer än så jag. Ja, men det är som jag har klarat. Som du har slutfört? Ja, mission completed. Det är för att det räknas inte på samma sätt. Bara för att du äger företaget. Nej, om jag gör sista grejen då är väl jag som avslutar det. Ja, det kanske det är så ja. Just det här, vi ska ha 2500 XP. Okej. Okay. Då står det, you can hire a worker. New contracts are available. Ja, men worker kan jag ta. Han tror jag kunde anställa. Okej, okay. Ja, då kan jag anställa den när jag får 2500 då. Ja, okej. Okay. Så han som jobbar på företaget kan också anställa folk. Ja, precis. Där står ju hire foreman. Där, ja. 30 000 XP ska man ha. Ja. Nej, jo, precis. Additional foreman. Ja, precis. Additional. Du... Hur mycket XP har du då? Nej, men jag måste upp till level 8 stod det hos mig. Ja, men man kanske blir level 8 vid 30 000 XP. Jag har 7239 av 8000. Åh jävlar. Ja, jag har 1400 av 2500. XP level. Jag ska se level 8. Då är man good journeyman. Okej. Okay. Åh, nästa level. Inexperienced journeyman. It is time for things to get serious. Talk to Pete. Okej. Okay. Så det blir så kanske efter det här uppdraget så får vi snacka med Pete. Och Pete, han är tydligen gud. Aha. Nej, jag vet inte. Jag gissar på det. Att han är... Han kanske kan ge oss bättre grejer och så. Ja, precis. Kanske... Åh, kanske vi kan köpa våra bilar vi laddar ner. Ja, exakt. Det här missionet har 5... Nej, det har ju fan bara 2 hammare. Ja. Så är det nu. Jag tar jordbilen här för jag såg att man skulle hämta... Jord i nästa steg. Ja, vad bra. Jag har på att lasta den sista, den här nu. Ja. Kraten med bricks. Då tar jag den här så länge då. Så där, släpper ner på marken. Så! Mm. Flatbed ska bort. Ja. Flatbedden. Men jag har ju redan jord här.
Ja, just det, det har vi. Jag har ju 9 kubik redan. Det är ju skitbra, det är bara att köra hit då. Ja, jag kan ju inte behöva åka dit och köpa bara för att... Nej, liksom, nej, det kan jag inte tänka mig. För att då komma till nästa steg. Men jag ska bara lasta in, så jag drar ut den här först. Mm. Ja, för jag hoppas att det här funkar nu, för då slipper vi köpa jord. Ja! För vi ska ha 4 kubik tror jag har 9. I hope so. Är du på väg eller? Ja. Mm, coolt. Kolla vad det stod, om du såg att vi skulle köpa. Oh! Nu är jag inexperienced journeyman! Aha! Talk to Pete! Transport from the gravel plant står det ju faktiskt. Undrar om man måste göra det. Jag fick 22 000 för ingenting. Okej, okay. Jag fick... Fick jag 8 tror jag. Okej! Okay. Så... Det typ mesta jag har fått hittills. Ställer mig på vägen. Ja, nu står det jag. 4 kubikmeter earth. Jorden. Mm. Alltså jorden fortfarande. Ja, men det står transport from. From the gravel plant. Men det, ja. Jag tror inte det gör någon skillnad faktiskt. För nu, vi har koner där tror jag. Där du ska... Ja, då har de byggt ett hus här. Jaha. Varför får inte vi göra det? Vi är ju construction. Ja. Jo, men här ska jag lasta av jord. Det är en markering här. Okej. Okay. Så det är bara komma hit. Ja, jag hoppas det. I think I'm turning Japanese, I really think so! I så fall kan vi ju bara fylla den här varje gång som den blir tom och sen bara hälla ut lite så mycket som vi behöver och sen parkera den hemma bara. Ja, exakt! För nu har vi köpt för mycket. Ja, då slipper vi ju åka dit varenda gång. Ja. Och då slipper ju spelet fastna också. Ska vi se. Ja, det är det trögaste. Nu är du framme till och med, jag skulle kolla på kartan vart du var, men... Vi ser vart vi ska lasta av då. Mm! Ja, här var det ett hus, ja. Jajamän! Och där ska vi tömma å. Ta och titta i huset hur det ser ut. Det, ja, det är inget tak än, men det är lite bjälkar och jättefina bricks. Ja, just det. Ja, precis. Det var ju de vi hämtade. Sen golvet, det är väl betongen. But, ja, det fanns ju där när vi kom dit. Det var ju där du körde upp på när du skulle lasta av. Ja, det var ju för fasen, ja. Just det. Neråt och den. Ja, det är bara högerspaken du tippar upp med. Nej, uppåt var det visst, ja. Just det. Mm. Nu fylls det! Hoppas det funkar! Ja, det gör ju det. Den fyller upp den här stapeln i alla fall. Får köra lite fram kanske, eller? Nu! Sådär! Clear the construction area! Half pipe truck! Ska vi se, vänta. Jag har... Där, nu var det tomt. Yes! Lumber! Ska vi ha. Ja, det har vi ju på vägen här. På vägen hit. Jag hittade ju det här nya stället sist. Och sen nursery också. Ja, det är ju också på vägen. Ja, oh, nice! Ja, precis, det lilla stället hittar vi, ja. Den... Är på vänster sida härifrån. Ja, sommil. Vi drar... Eller är det sommil du ska till? Ja, det fanns ett annat sånt som man kunde köpa plankor. Nice, då drar vi! Istället för att åka till Fuchsberg. Precis! Jag satte ut en waypoint, men jag tror inte den syns. Ja. Nej, inte för mig i alla fall. Kan vi inte bara köra in här till... genom skogen. Ja. Nej, jag tror inte det där, för det räcker där ute på Nej, den stora vägen. Nej, vad tråkigt. Nej, för det kan ju inte spela någon roll vilket ställe vi handlar på. Nej. Jag tycker man ska stödja sin lokala handlare. Det står from Assomil, står det faktiskt. Okej, okay, ja men då så. Ja, för det ligger ju precis här. Ja, jag ska... Ja, precis där, ja. Jag ska bara hitta genom skogen här. Jag tror du kan åka genom skogen, för där var... Här var inget... Är det ditt namn jag ser där borta? Jag ser någonting vitt här borta i skogen. Ja, men jag är där nu. Ja, men det var du, ja. Ja! Det var du. Hej! Ska vi bort till och hämta dem där först då? Åh oh, nej, det är något osynligt här. Nej, är det en vägg? Det är en sån där stock igen säkert. Nu kommer jag igenom. Okej. Okay. Om vi skulle hämta de här seedlingsarna. Det är ju åt hemhållet. Så ta dem först, eller? Ja, för det är ju på den här vägen. Okej, okay, ja. Så vi slipper tappa plankorna på vägen. Jag följer den stora röda bilen. Ja, precis. Stå bort den musen från ansiktet en liten också. Röd lastbil. Jaså? Det där barnprogrammet. En liten röd traktor. Nej. Det har du inte sett, nej. It doesn't ring a bell.
sitter jag säkert på. Det heter säkert något helt annat. En liten, en stor blå skåpbil. Helt, ja, exakt! Nu har du skit i den blå skåpbilen. Jag är ganska säker på att det är en liten röd traktor. Tittarna vet säkert. Ja, det vet de säkert. De är... Speciellt om de har jättesmå småsyskon som tittar på sånt där. För jag tror det är såhär bebisprogram typ. Precis. Ja, det här framme till höger. Ja, precis. Men då kör jag hem den här och... Eller ja, hade vi något mer steg efter här? Åh, jävlar vad du for iväg. Det där såg jag. Nej, det här är sista. Då kör jag hem den här och sen TP till dig. Ja, för det finns en sån där grej där. Ja, precis. Forklift. Fan, vi har voltat runt. Det var ett bra fart in där. Ja, voltar ren. Aj! Så... Tycker nästan det börjar bli lätt att köra bilen nu. Ja. Nu när man har vant sig. Det är bara det enda som är dåligt är bromsarna. De är riktigt sämst. Ja, just det. Ja, för de funkar. Nej, det märks knappt att man bromsar. Nej, det är som att släppa gasen bara. Ja. Det var lite synd. Jag vill ju köra så fort det bara är möjligt. Tror jag håller på att bli japan. Jag tror jag håller på att bli japan. Jag tror det. Japan? Det går ju så här. I'm turning Japanese. Alltså, I think I'm turning Japanese. I really think so. Okej, vad är det för låt? En gammal 90-talsstänga. En känd? Ja. Eller så också barnprogram? Nej, den är känd. Jaha. Kom tänka på det, för jag såg den där filmen om den tjocka ninjan häromdagen. Ja. Mycket svar. Ja, han är japan. Ja, jag tror att han är japan i alla fall. Ja, det är sant. Nu ska vi se hur man... Han är Haku, den stora vita ninjan. Ja, just det. Haku. Mm. Han är jättetjock. Men han är bra på karate. Ja, oh, shit vad han kan. Ja, jo det kan han. Han bränner upp gamla så här 5000 år gamla skrifter. Ja. Så han är ganska duktig. Jag gillar hans röst när han skriker. Ja, jag vet, jag älskar den också. Jag vill kunna låta så, men det jag tror man måste vara tjock faktiskt. Ja, de där lungorna är inte att leka med. Det är någon mer som kan låta, ja, kan så här, som också är tjock, vet jag. Som har låter nästan precis likadant. Pavarotti. Nej. Ja. Ja, han låter såhär. Ja. Värsta jättetrasig röst. Åh, oh, satan! Ja, han skulle passa att vara någon sån där satanist. Mm. Upp! Pavarotti, eller vad menar du? Ja. Eller Chris Farley? Nej, nej, båda. Okej, okay, ja. Den står så långt in på hyllan, den här. Åh! Oh. Det klarar du. Ja, ja, det tror jag. Vi ska se. Haha! Nej, fel håll. Kör du framåt istället för bakåt, det är skapligt fel. Fan vilka pros vi är, kolla! Mm. Kolla här då. Ja. Ah, fick du! Nej, jag backade inte ens. Jag kan inte backa, men det var för att jag inte tryckte på den knappen. Cargo. Jag vill ha sån där som man, ja, är skitsamma. Där man skulle stå på den där, tänkte jag. Ja, då kör vi! Ja! Och så hämtar vi upp det sista. Det här, ja, just det, plankorna. Ja, då kanske vi måste flytta dem där lite. Ja, lite kanske. Men jag tror det är två plankor. Vad var det? Hur mycket plankor var det? Två lumber, så det är två lådor. Men det går där. Det, ja, det måste ju funka. Ja, det funkar. Och så ska det här uppdraget vara klart. Va, är det så? Ja, det, jag såg inget mer i listan där. Måste kolla. Det var jobs. Bara tre steg. Active jobs, Morden. Ja, precis. Det är det sista. Men va? Är det så enkelt? Ja, det verkar ju väldigt, väldigt lätt. Ja. Och det här ska vara 2 av 5. Ja. Nu börjar vi ju avancera lite här. Ja. Men en worker, undrar om det är att vi kan ta in den till spelare eller om det blir en NPC som faktiskt gör saker. Nej, men det är en NPC såklart. Undrar om den gör alltså åker runt i en lastbil och så. För jag, oh, här ska vi in. Ja, ja, eller ifall det bara blir så här, plupp, det blir så här, det bara kommer dit. Ja. Jag antar att det är så, men det hade varit coolt ifall... Ja, det står en bil där. Var det den du körde på förut, kanske? Ja, nej, det var det inte. Det var bredvid här. Aha. Här är mina spår, så det var ju här framme jag körde in. Här! Här tar det stopp. Där var det någonting, ja. Ja. Fast det vore coolt ifall, ifall man såg när han åkte runt och så. Mm, precis. Kolla uppe på kullen där, sen till höger. Large. Där uppe sista uppdraget. Reparera det där huset. Däråt. Är det hus här uppe? Uppe på kullen där. På berget. Ser du ett hus där? Ja, det är typ ett slott.
Fast det är ju... Det är ju träd. Ja, men förbi träden. Nej, det ser inte jag. Uppe på toppen. Nej. Finns det ljud distance i det här spelet? Jag tror... Graphics... Range of sight. Ja, just det. Den har jag på very high. Jag kanske ser lite längre. Tyst du, hunden! Range of sight har jag på low, ja. Okej. Okay. Tar på high då. Åh, ja, titta där, ja. Mm. Jävlar! Nu blir det mycket snyggare i spelet, ju. Jag sa hört det. Varför har jag inte gjort så här tidigare? Jo, men det var mitt förra grafikkort, ja. Ja, du bytte du under tiden vi körde det här? Ja, jag tror det. Aha. Okej. Men då kan jag dra upp lite mer. Bloom effect vill jag ha. Depth of field. Nej, det vill jag inte ha så här. Det kommer att hacka på fan. Nej, det är ju kraxmagnu nästan. Nej, det kommer hacka sönder spel för det är så dålig jävla... Det är ingen truck här. Range of sight very high då. Ingen truck, nej. Nej. Kan man hyra en truck här? Rental vehicles. Oh! Ja, det vill du göra. Du måste fråga... Send to host. Precis, du skulle fråga mig ifall du fick... Ja, här får man inte göra någonting själv, inte. Nej! Nej, jag hoppas att vi kan komma upp till den där. Ja. Det skulle vi kanske kunna kolla på i nästa avsnitt. Ifall vi kan åka upp dit. Vi borde kunna springa upp i alla fall. Ja, det vore coolt om man var där uppe och byggde sist av allt. Ja, för det känns som ett sånt ställe. Fast inte du klarar av det här själv, tror jag, och lasta upp dem där. Jag tror det går snabbare för dig än att jag ska fälla ut den här hela flärpen eller på. Ja, när det bara är två så. Ja. Det har du ju faktiskt wet i. Jag hjälper till här. Jag lyfter. Ja. Hänga! Trucken är lite seg så det är bra om jag kan få lite hjälp. Ja, precis. Så kan jag bara inte tappa de här. Man måste ju stanna och vrida runt musen. Alltså, det ser så jävla ren ut. Så här renrakad tysk. Är du det? Ja. Kostym och så. Lederhosen. Nu är det så här... Åh, det är ju... kommer du ihåg den musikvideon till Luke? Luke står när de andra faller! Ja. Och det är en sån kamera jag har nu på min gubbe. Okej, på magen? Ja, precis. Jag har en ställning på magen. Så jag har zoomat in allt vad jag kan på gubben. Som springer en sån som du byggde en gång? Ja, exakt! Har du kvar den? Oh, nej, den var på mitt förra jobb. Ja, ah, just det. Den var gjord där, ja. Ja, den ligger nog kvar där, tror jag. Du, det är en gammal bild på den. Gjord av PVC-rör. Nej, det finns en video, vet jag. På YouTube. Ja, du gjorde en video med den. Det kommer jag ihåg. Ja, när vi byggde skiten. Ja, och men, när du använde den. Ja, men jag kommer inte ihåg vart vi fick tag på den. Eller vart videon ligger kvar. Aha. Nej, tyvärr. Jag tror vi... Varför byggde ni den? Vi ville prova. Okej. Okay. Det var inte så här att nu ska ni få ett uppdrag här på jobbet och det är att bygga... Nej, utan han som jag jobbar med, han ägde ju företaget. Så att vi fick ju hitta på lite vad vi ville. Aha. Och då ville vi liksom prova att... Ja, men vi gjorde ju reklamfilm och sånt där. Ja. Tänkte, då kan vi bygga en egen sån ställning så kanske man kan göra lite coola grejer med den. Ja, ja, okej. Okay. Då förstår jag. Flärp! Nej, nu hoppar jag in i den. Du har den där i vägen igen. Så. Så backa den här jäben. men du kan ju köra till... Ja. Så avslutar vi där borta. Mm. Det är helt. Är du i? Ja, jag sitter i. Eller fan, vi kan avsluta nu. Det är skitsamma. Jag ska inte bara lasta av det. Ja, exakt. Tack så mycket för att ni kollat på oss idag, denna härliga onsdag. Jajamän! Vad mycket snyggare det blev nu när jag drog upp view distance. Så att det blev mycket grönare och träden blev snyggare. Aha, ja, då, ja, för sig, det här när det ändrar sig från träden, den här texturen. Ja. Då ändrar sig den mycket längre bort nu då. Ja, kanske. Istället för in i ansiktet nästan. Ja, det blev mer grönt i alla fall. Ja, vad trevligt. Och mer brunt. Okay. Men det är fortfarande lika tomt. Det finns inga buskar eller liksom inga så här gräs som sticker upp eller sånt. Nej, det är inga högt gräs. Allting är så här, ja. Så här golfbana. Ja. Ja, det är lite synd. Åh, härliga sjön. Ja, sjön suger. Mm. Var ska det vara någonstans? Tonen är ju på jordhögen. Precis. Into the marked area står det bara. Men då är det samma då. Ja. Då provar vi med det då. Det här går bra. Glöm inte att tumma upp videon och ge oss en kommentar så ses vi imorgon i Windcraft. Ja. Eventuellt. Ja, eller om du har någon annan idé så... Ja, precis. Okej, okay. Ja, då ses vi imorgon i ett okänt spel eller okänd video.
Eller Wingcraft. Eller Wingcraft. Ja, vi får se. Hejdå! Hejdå! Det är helt otroligt. Hoppas det kommer. Tittar.